Lag-VM i enduro i Tyskland närmar sig. Nyligen säkrade dalaåkaren Lars Löfgren en plats i det svenska juniorlandslaget. Mentalt förbereder jag på att det blir en lång vecka. Det är tufft att köra i 6 dagar i sträck. Det kommer att göra ont och man får liksom bita ihop. Det är ju långa tävlingsdagar, upp mot 8 timmar. Så då, det gäller att vara stark hela vägen ända in. Lag-VM-tävlingen i enduro hålls för första gången på 23 år i Tyskland. 500 förare från hela världen deltar. Och för bara några veckor sedan blev Lars erbjuden en plats i det svenska juniorlandslaget. Det var absolut en kul överraskning och det ska bli väldigt spännande att få åka ner till Tyskland och representera svenska landslaget. Det betyder mycket faktiskt. Det är bland det största som har hänt hittills. 5 förare från Gävle-Dala-området finns representerade i VM-trupperna. Det är Pontus Högberg från Gävle, Robert Kvarnström från Avesta och Martin Larsson från Bollnäs som alla kör i seniorlaget. I damlaget tävlar Sandra Lysén från Falun. Och så Lars Löfgren i juniorlaget. Han har kört cross och enduro nästan ända sedan han kunde gå. Jag har fastnat för det här för att det är så mångsidig sport. Och det är väldigt roligt. Och mycket adrenalin och fart och fläkt. Och jag gillar det. Och det blir några timmar i veckan. I tanken är det väl nästan dygnet runt, förutom när man sover och så. Men det är mycket timmar där. Jaha, hur kändes det där då? Ja, det kändes bra. Det var nu andra gången jag kör på hojen bara och det känns redan helt okej. Så det ska nog bli bra där nere i Tyskland. Det är lite finslipning på lite fjädring och så, men det känns väldigt bra. Vad har du för målsättningar? Medaljer väl i alla mästerskap, så är det ju. Och det känns som vi har ett starkt lag. Sen vet jag inte riktigt hur det ser ut i alla andra lag, men det är väl det man får sikta på. Och långsiktigt så är det väl att bli... en etablerad förare i världstoppen. Taktiken är väl att gå ut fullt och sen öka. Det är väl det som brukar funka bäst.